med Tony Sabel, och då för första gången i din elitserietränarkarriär får vi ställa frågan, hur känns det att vinna en elitseriematch? Oj, helt fantastiskt. Nu är den första avklarad, nu ska vi ta många, många fler. Ni ledde ju hela matchen igenom här, ändå var du inte nöjd efter den första perioden. Du sa att nu är det dags, nu får de börja lyssna. Gjorde de det, tycker du? Ja, men alltså, det blev bättre. Vi gör inte 100% idag, men spelar vi så här, då kan vi i alla fall vara med och vinna matcher. Det är alldeles för mycket slarv, som jag vill ha i alla fall. Och ska vi, jag tycker att vi visar upp bättre och bättre, men vi har en bra bit kvar. Det här är en bit på vägen. Vart framförallt ser du slarvet? Är det egen zon eller offensiv zon? Nej, det är framförallt i mitt zon. Alltså ska vi ha fart måste vi spela mer på yta. Vi försöker hitta blad i svåra lägen och det funkar inte. Men vi ska vara lite glada också om vi går tillbaka till det. Hur mycket, det är 3 poäng. Hur viktigt känns det? Ja, vad ska jag... Det är nästan så att du ska svara på det. Vad tror du? Det är grymt viktigt. Det är helt sjukt viktigt. Nu har det tredje match som sagt. Hur mycket har det känts att ni har förlorat de här 2 första? Har det börjat liksom sätta sig i huvudet? Att, jäklar, vad hoppar jag på för något? Nej, jag visste att när jag klev in det här och skulle få jobba med de här grabbarna och tränarna, det kommer bli tufft hela vägen. Det kommer inte bli en bekväm dag. Det finns inte. Jag är beredd att jobba. Alltså, det är hårdast jag har gjort i hela mitt liv. Jag hoppas att det räcker. Ni fick ju 2 comebackande idag, eller 3, Prins också, men jag tänker framförallt på Ölvestad och Sibania. Hur gick tankarna när ni blev av med Ölvestad där i slutet på andra perioden? Det är tufft, jag menar, det är bara att titta på vem han är i Djurgården. Det händer grejer i omklädningsrummet bara han kliver in här idag. Det händer grejer på isen bara han kommer ut här idag. Samtidigt så tycker jag att han visar upp att idag viker vi oss inte. Innan han klev av så gick han in i omklädningsrummet och sa att det här tar vi idag. Det finns inte en djurgårdare som viker sig. Då är man en stor jävla Djurgårdsikon och det pumpar ett Djurgårdshjärta idag. Och det ska fortsätta pumpa i alla matcher resten. Sen gick det ju ärlighetens namn ganska bra med Patrik Selin där också med Nilsson Ottosson. Absolut, jag har haft ett bra snack med juniorerna framförallt vad jag vill visa. Ska de vara med i den här världen måste de ta större ansvar och bli vuxna jävligt snabbt nu. Hur känns det att det kommer ett upp?